til en ny nyhetsuppdatering her på Samisanji. Om ni undrar varför det är ekande ljud, ganska suspekt gardin och bara en stol, är det för att jag sitter på ett hotellrum i Stockholm-ish och spelar in detta typ 22 på kvällen. Idag skulle jag ha åkt till Uppsala för första gången och spelat in, men det blev jobb istället. Men Niantic har ju nu egentligen bekräftat vad som gäller i Halloween och lite därefter. Så vi sätter igång direkt från den officiella pressreleasen, skulle man kunna säga, från Niantics hemsida. Till och med Pokémon Go's hemsida. Halloween treats coming to Pokémon Go. Ni har precis sett en trailer med lite av vad som kommer skall. Och nu har vi lite detaljer, så de kommer här. A ghastly drowsy Cubone och andra spökiga Pokémon kommer tillbaks denna Halloween. Och de tar med lite kompisar. What? Till exempel Sableye, Banette och lite andra spöktyper från Hoenn-regionen, det vill säga Gen 3. Och de kom då i Pokémon Ruby och Sapphire way back when. Och det här eventet börjar alltså den 20 oktober 12 PM PDT. Om jag inte räknat fel så är det alltså 9 på kvällen svensk tid. Det vill säga, imorgon om mindre än 24 timmar kommer de första Gen 3 Pokémonsen till Pokémon Go. Nice! All right, och det här eventet varar till och med den 2 november, så det är ändå ganska, nej jag ska inte säga kort ändå, det är ett lagom långt event. Sen kommer det utöver det en speciell Pikachu med Halloween hatt. Personligen tycker inte jag den är jättefräck, men vi ska gå in sen på Pokémon Go Hub och visa hur den ser ut, för att samtidigt som detta är den officiella så finns det också lite inofficiella uppgifter att utgå ifrån. Och kanske ändå coolare, och det har jag missat i mina andra filmer eftersom jag alltid stressar dem, är att det kommer också en Mimikyu-hatt, och den hatten är riktigt läcker. Och vad som gör det lite speciellt, förutom att det är en väldigt fräck Pokémon, är att det är faktiskt en Gen 7 Pokémon. Gen 7 confirmed? Nej, men vi kan alltså få lite in-game swag från andra generationer, de som är släppta. Och det är coolt, tycker jag i alla fall. Och så får vi då dubbel candy när vi är ute trick-or-treat av Pokémon. Kommer ni ju trick-or-treata i Halloween, så skriv en kommentar här nere. Jag är för gammal för sånt, säger de. Men Sammy kan få ta trick-or-treata. Vem vet? Dubbel candy när man fångar, kläcker, slänger Pokémons. Och ens buddy-buddy hittar det dubbelt så fort. Hälften så långsamt, dubbel candy. Och det är nice. Och sen kommer det då speciella boxar med raid passes och super incubators. Så de har väl lyssnat lite på feedbacken där. Det är ju det folk vill ha. Man vill ha raid pass och man vill ha super incubators. Så det kanske kommer lite sweet deals där. Och så hoppar jag då över en sak, vilket kanske är det då absolut viktigaste, och ni som har läst 16 har känt det. Det kommer gradvis fler Gen 3 så tidigt som december. Sen om det är hela Gen 3, eller om det är hela Gen 3 minus vissa, eller minus Legendaries, det vet vi inte. Men jag gissar att nästan hela Gen 3 kommer i december. Men vi får se om det blir så. Det vet bara Niantic. Men det är ändå en hint om att det kommer mer i december. Och det är ju bara det är nice att få något i mörka december att se fram emot. Coolt. Så det var de officiella. Nu går vi in till de inofficiella. Pokémon Go Hub har släppt många nyheter på nya grejer som har kommit i spelet Game Master Files, där det finns en del av den där viktiga koden
som krävs för att vi ska kunna få det i spelet. Jag går inte igenom allt här, utan jag tänkte mest att vi ska kolla på bilderna. För det tycker jag är häftigt. Och som vanligt har de lagt till även shinies, men av någon anledning så ser vi inte shinies i spelet annat än Pikachu och Magikarp. Varför det förstår jag fortfarande inte. Men vi återkommer till det en annan gång. Här har vi då hatten, och den är ju riktigt fräck. Mimikyu-hat. Den kan man liksom ha på sig forever, känns det som. Och sen har vi då Halloween Pichu, Pikachu och Raichu i rolig hatt. Sableye med shiny variant. Samma med Chupet på nät. Sorry. Duskull tycker jag är fräck. Och då Dusclops. Framförallt i shiny kanske. Sen är det ju faktiskt så att om ni har den senaste patchen till Pokémon Go, så är det faktiskt lite vi kan se redan i spelet. Äntligen så har vi fått vår badge för Legendary Raids. Så den ser ut så här. Jag har bara gjort 70 Legendary Raids, vilket inte är alls mycket jämfört med många andra YouTubers. Jag raidar mest i kävlingen när det händer. Och sen har vi då, som ni har sett på Instagram kanske, HN badgen, alltså gen 3. 0 av 5, 0 av 40, 0 av 90. Så att där har vi lite av det som komma skall. Kolla, vi får en Pokémon på fångst också. Det sparar faktiskt lite Pokémons hotellet här, men det är inte något extraordinärt direkt. Det är mest Radantas och Hututs och sånt, men ändå nice. Så vi kommer börja jaga igen 3 i ganska lugn takt, tror jag. Jag tänker inte stressa igenom det här, utan vi kommer köra en liten familjevlogg med alla 3, alla 4, alla hur många som helst. Vi får se hur många vi blir. Hunden lär vara med också. På lördag, och sen får vi se vad som händer efter där. Tack för att ni har tittat. Bli jätteglad om ni ger en tumme upp. Skriv en kommentar här om vilken som är er favorit spök-Pokémon i en 3. Vilket tycker ni är coolast? Och så hörs vi här i en film inom kort. Jag håller på att editera den jag har filmat nu i förrgår, så den kommer bli upp. Ja, när den nu kommer upp. Lördag kanske. Vi får se. Jag reser hem imorgon. Så ser vi. Ha det bra. Ni är bäst. Gris. Hej. Får inte glömma att Gen 3 har ju Grumpig och Spoink. Riktigt fina nya grisar att ha till gris. Amen. Nu har ingen röst kvar. See ya!